lite. Bajs med Michonne då. Har du bajsat, Jona? Kan du presentera dig? Ja, det kan jag göra. Jag heter Sissela Klara Sivsdotter Ben. Och jag är 36 år. Och jag är mamma till den här killen. Och skådespelare och komiker. Kan du presentera ditt barn? Det här är Jona. Jona Arthur Rosebilly Ben Hedlund heter han. Det var min dotter Dalia som är 5 år som hittade på att han skulle heta Rosebilly. Så tyckte vi att det var väldigt fint. Hon hade lite andra namnförslag som var familjen Adams tyckte hon att han skulle heta. Eller Kiwi. Lite andra. Men Rosebilly tyckte vi var fint. Och han är 6 månader. Mm. Vad är det bästa med att vara mamma? Det bästa med att vara mamma? Ja, det är många saker tycker jag, men det är man får liksom vara väldigt närvarande. Man kan inte hålla på och drömma och tänka på det förflutna eller framtiden, utan man är hands on att vara i nuet och försöka liksom göra det bästa av varje stund och tänka på någon annan än sig själv liksom. Och när barnen är glada så blir jag glad och så. Vad är det sämsta med att vara mamma? Det sämsta med att vara mamma är att den här bebisen till exempel vaknar en gång i timmen på natten. Oj. Så man blir väldigt trött. Det är nog alltså att det är, man, ja, men särskilt när barnen är små, yeah, så är det, man får väldigt lite liksom, tid att återhämta sig. Yeah. Så man blir trött. Och så kan man ibland liksom sakna att kunna få lite tid att tänka själv och läsa böcker eller kolla på en tv-serie. Jag försökte kolla på ett avsnitt av en serie igår tillsammans med min kille. Och jag tror liksom vi blev avbrutna så 5 gånger på ett entimmes avsnitt för att han vaknar hela tiden. Så man bara, paus. Ja, vi kommer tillbaka. Och så. Sådana grejer kan man sakna lite grann. Men det kommer ju sen när de blir större, tänker jag. Mm. Har ni barn? Nej. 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 Ni har den här hunden. Ja. Samma den. Det är vårt barn. Ja. Du är komiker. Kan du säga något roligt? Ja, det där får man höra ofta. Alltså, alltså grejen är att jag tror att jag är liksom egentligen rätt så blyg som person. Och inte sådär, alltså jag är en ganska dålig kändis till exempel, för jag vill helst inte ha så mycket uppmärksamhet och sådär. Och så att jag tror att min humor kommer fram mest när jag får klä ut mig och låtsas att jag är någon annan. Så att, men jag kan säga ett skämt som Filippa Bark har. Ska jag göra det? Mm. Okej. Det är att om jag är, nu är jag Filippa Bark och om jag ska hälsa så kanske jag vinkar så här, som kungen och drottningen, som de gör. Vet ni varför de har handen så här? Nej. Alltså varför de Nej. Håller ihop den? Nej. Jo, det är för att inom kungafamiljen så är det väldigt vanligt med inavel. Och då kan det bli så att man får kanske 6 fingrar och sånt. Så därför måste de hålla ihop handen för att man ska kunna räkna hur många fingrar de har. De är lite smarta. Det är inte alla som vet det, men det är sant. Hur kom du på Filippa Bark? Jag kom på den karaktären ihop med några kompisar. Liksom bara, vi hade tråkigt. Och så hittade jag ett par glasögon. Så det liksom började med att jag hittade ett par roliga glasögon. Och sen så bara improvisera. Och så kom den där rösten och hela karaktären och så tyckte de att det var kul och så fortsatte jag. Mm. Så det var liksom bara, jag vet, ingenting uttänkt utan det bara kom. Som en blixt från en klar himmel. Du fick en massa kritik efter, men livet var den, vad hände? Vad hände? Mm. Ja, det var liksom en... det blev ju så att det var många som inte tyckte att den karaktären passade
Melodifestivalen och som inte tyckte att det var rolig. Och eftersom att Mello är så himla stort program, det är så himla många som tittar på det och det är så välbevakat, det är så mycket media liksom, det skrivs om det på alla sociala medier och i tidningen hela tiden. Så att när det liksom blev kritik så kom den fram väldigt mycket. Alltså det skrevs liksom mycket om kritiken också. Men jag tror att Filippa figuren fick ganska mycket plats liksom, och att hon körde sitt eget race. Att hon hade lite en egen show i showen, och det kanske inte folk alla, vissa vill liksom bara kolla på Mello och vill liksom att det skulle få vara, handla om artisterna och sådär. Och så började Filippa för det började handla om sig själv. Så jag tror att vissa tyckte att det var irriterande helt enkelt. Men så är ju den karaktären. Så de fick vad de bad om liksom. Alltså de som ville ha med Filippa i programmet. Man kan inte göra henne nertonad liksom. Hon är som hon är. Har kritiken har rätt? Om de har rätt? Nej, tycker jag inte. alltså jag menar det är liksom man har ju rätt att tycka vad man vill såklart. Ja. Och tycker man inte att det var bra så får man ju tycka det. Det kanske mer handlar om att man ska tänka på hur man säger saker. Mm. Alltså man kan föra fram kritik, men vissa som kritiserade tycker jag var rätt taskiga. Att man börjar liksom säga att ja, men jag läste någon som var så här, kan inte den här skatan hålla käften? Och, som var liksom hårda och elaka. Och det behöver man ju inte vara, tycker jag. Nej. Eller hur, Jona? Nej! Vad är det pinsammaste du har gjort på scenen? Oj, på scenen? Oj, vad svårt att veta det pinsammaste jag har gjort. Jag vet, jag kan inte komma på scenen, men jag har en jättepinsam historia. Som var när jag jobbade på ett äldreboende för gamla människor. Och då måste man hjälpa dem ibland att gå på toaletten och sådär. Och då var det en väldigt gammal man, men som var liksom väldigt artig och trevlig och väldigt så här fin och klar i huvudet och så. Och så hade han gjort nummer två, och så ska jag hjälpa honom att torka honom på toaletten. För han kunde inte riktigt göra det själv. Och då torkade jag och torkade och torkade, och så fick jag liksom inte bort bajset. Så började jag liksom, för det var som att det satt fast, så jag började så dra, försökte dra bort det. Och till slut så bara hörde jag så här, aj! Och då var det tydligen hans pung som jag försökte torka bort. För den var liksom så hela mörk. Då var det jättepinsamt. Ja. Väldigt synd om honom. Det förstår jag. Det var ett pinsamt ögonblick. Vad tuggade du på? Socker. Men det krockade ju inte. Det är raggsocker. Var det roligast att stå på scen eller tv? Jag tror när man står på scen och liksom har så här riktigt flow. Alltså när man känner att det går riktigt bra och man kanske har en riktigt bra kväll, publiken är med och det känns som att man liksom kan säga vad som helst och man får dem att skratta. Så att då är det finns ingenting som kan överträffa det, tycker jag. Det är svårt att liksom få samma magi, tycker jag. Just för att man får kontakter med publiken på scen. Unis. Men sen är det också liksom de gångerna när det inte går bra så är det mest plågsamma. När man står där bara, hallå, hör ni det skämtet? Så är det helt tyst. Det är lite jobbigt. Vad är det bäst med att vara komiker? Bäst med att vara komiker? Jag tror det är väldigt kul, tycker jag, att liksom få skapa jobbet själv. Att man får tänka ut vad man själv tycker är kul. Mm. Och sen så förmedla det. Och få pengar för det. Det känns väldigt lyxigt liksom. Det är nästan så här, det här rimligt att jag ska få betalt för att få sitta och tänka ut roliga saker och säga det och få folk att skratta. Det är liksom en väldigt fin kommunikation mellan folk, ifall jag tänker ut någonting som jag tycker är kul
Och sen så märker jag att folk fattar det och skrattar. Då är det som att liksom man pratar lite med varandra på något sätt. Eller man har liksom synkat sina hjärnor eller någonting. Mm. Som känns fint. Mm. Det är nog det bästa tycker jag. Att humor är liksom någonting som går över alla åsikter i övrigt och så. Att man kan känna sig väldigt liksom förenad med folk oavsett vem de är eller vad man tycker annars. Mm. Så blir det sånt universellt språk. Som är liksom, man blir väldigt lycklig av att få vara i. Ja, Jona! Vad är sämst med att vara komiker? Sämst är, tror jag, liksom rädslan i att folk inte ska skratta. För att man är, när man är komiker så går ju ut på att folk ska skratta. Och om de inte gör det så är man, det är så liksom brutalt att man har misslyckats. Mm. För det är liksom ingenting annat särskilt. Alltså, om man gör en pjäs till exempel eller en film så berättar man en historia. Och då finns i alla fall liksom den historien kvar. Men om man liksom ska dra ett skämt och ingen skrattar, det blir liksom ingenting. Mm. Tror jag prestationsångesten. Att liksom försöka tänka ut nya saker hela tiden. Mm. Det är det jobbiga, tycker jag. Vad kan man inte skämta om? Ja, det är en sån klassisk fråga också. Ja, men jag tror att jag också liksom, jag tänker att man nog kan skämta om allt. Men bara i rätt sammanhang och med rätt människor. Okay. Så att man vet att, så att man liksom är säker på att de man skämtar med förstår att man skämtar. Mm. Och att man liksom, ja, men så att man inte sårar någon. Mm. Helt enkelt. Om du inte var komiker, vad hade du då velat vara? Jag vet inte vad skulle kunna vara. Jag tycker att lärare är ett väldigt viktigt jobb. Alltså att det är väldigt viktigt med bra lärare. Så att ibland kan jag känna lite så här, men att man kan tycka så här, men om man är med i något så här tramsprogram på TV eller någonting, liksom, vad gör man för skillnad för folk egentligen? Alltså, är det här viktigt typ? Och då kan jag ibland känna att man borde liksom göra någonting som faktiskt kan göra skillnad i samhället. Alltså jag tycker att man kan göra det med humor också, kultur, att det är viktigt liksom. Men jag tror, ja, men jag skulle kunna vara lärare faktiskt. Det är lite som att vara skådis också, man står inför en publik. Ska försöka få dem att lyssna och hänga med liksom. Mm. Vad är det bästa med Malmö? Det bästa med Malmö? Ja, alltså. Jag tror att jag gillar att det är rätt så avslappnat här. Om man jämför med Stockholm till exempel. Mm. Folk i Stockholm så pratar alla så här om jobb och var man bor och sånt där. Här känns det som att man har lite mer tid att ta det lite lugnt. Mm. Det är inte lika stressigt, tycker jag. Och att det ändå är... det känns som att det är ändå, liksom, även ifall det är lite segregerat, så det är ändå mer integration liksom, än i många andra svenska städer. Mm. Att folk fortfarande har råd att bo relativt nära varandra så att det inte blir liksom superuppdelat mellan liksom rika och fattiga eller liksom vita eller invandrare och så. Mm. Jag tycker ändå det finns en härlig vibb i Malmö. Och så bor ju alla som jag tycker om här. Mm. Nu ska vi leka en lek. Ja, vad kul! Fågel, fisk eller mittemellan. Du ska leta efter ett paket till dig. Va? Den är här någonstans i här bak. Jaså. Det är fisk. Det är fisk? Så du får gå runt och okay. Se om du hittar. Gud vad trevligt. En skattjakt. Nej, min mick glömde jag. Oj. Ja just det. Hur gick det? Ja, det blev bra. Jag stoppade den i fickan. Jona, kan du krypa ner och hitta något?
Okej, okay, så lampor och kruka. Det är kallt kan jag säga. Ja. Är det kallt? Aha. Ja, det är kallt. Lite varmare. Här då? Lite varmare. Det är kallt. Är det kallt? Nu är det lite varmare. Nu är det lite varmare. Lite varmare. Lite varmare. Fortfarande kallt. Va? Nu är det kallt. Nu är det lite kallt. Och nu då? Det är fortfarande kallt. Det är närmare. Då får du lite till. Lite varmare. Lite varmare. Lite varmare. Lite varmare. Det är det nu. Lite varmare. Lite varmare. Nu är det varmare. Jättevarmare. Nu är det jättevarmare. Det är jättevarmare. Då får du glida. Det är väldigt fint. Wow. Vad fint. Är det till mig? Den är till den pojken. Är det till den? Nu får du öppna den. Ja. Wow, kolla Jona. Får du öppna den? Ja. Jona kan få snörarna sen. Han får snörarna, ja. Det blir hans present. Vad är det här? Så nog ut. Här är det folk som har humor. Wow! Perfekt. Nu när han har bajsat och allt. Jag måste stoppa den rakt i påsen. Tack så jättemycket. Han har som koll på vad en småbarnsmamma behöver. Ja. Yeah. Det var jag som... Var det du som kom på det? Är det som liksom... Alltså en sån påse som det kan du direkt... Man bara stänga igen den. Det kan du stänga igen, ja, den. Det kan du stoppa direkt blöjan i den. Perfekt. Jag ska resa rätt så mycket upp och ner till Stockholm nu. Ja, men det kan du använda den. Så kan man ha den... För att inte förpesta luften för alla. Ja, precis. Alla stockholmare. Tack så jättemycket. Tack. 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 Can you introduce yourself? Hello, I'm Ryo Sumiya, and I'm from Tokyo, Japan. I'm studying at Meiji Gakuin University. I'm Hitomi Haraga, and I'm from Tokyo too, and study at Meiji Gakuin University. And we're 20 years old. Yes. Why are you in Malmö? なんで Malmö に来たんですか? 日本語で社会福祉の勉強を主にしている学科で、そのスウェーデンの福祉についてなどの勉強をしにここにやってきました。We study about social work, social welfare, and we heard about Sweden is very good at social welfare, so we came here and study about this. What do you hope to learn? He wants to learn about child welfare. Is that? Yeah. Tell me about the school you go to. Oh, Tokyo にあって、キリスト教の学校です。で、そこ学校の中には教会とかあって、で、そうだな、キャンパスはやっぱり
東京の中の結構中心地にあって綺麗でも、もう一つのキャンパスはとてつもない田舎にあるということを伝えてください。We have two campus and one of them is in Tokyo, Japan, and then the school looks really beautiful. Yeah, and なんかもう一つのキャンパスはすごい田舎にある。And the other one is in countryside. It's and we having one and then. In which countryside is it? It's in Yoko, Kanagawa. It's close to Tokyo. Yes. あとボランティアもすごいなんか。And the school is Christian, and the students in there do a lot of volunteers. Yeah. What's the difference between Sweden and Japan on treating people with intellectual disabilities? Disability. 障害者の扱われ方の日本スウェーデンと日本の違いについて何か分かること。だろう、どうかな、うん、一人に対するなんていうんですか、こうなんか医療とかもそうだけど、なんか日本だともっと人に当てるこの時間とかがなんか短くて、こっちの方がなんかもっと一人一人になんか丁寧なんじゃないかなって僕は思いました。はい、それを伝えてほしい。It seems Here, Sweden, it seems they focus on individual. I mean, in Japan, they don't really focus on like, yeah, personality. So, yeah, that's his opinion. What is the weirdest thing about Sweden? Sweden に来て一番ちょっと変わってるなって思ったとこ。そう、食べ物、やっぱり僕たちはお米を主食としていて、こっちのやっぱりお米もないし、やっぱ建物も東京はこう高い、上に高い感じで作るけど、こっちレンガとかそういう街並みがすごい美しい。それを伝えてください。He said the weirdest thing is food, because in Japan we have rice, yes, I know all that. The time, so we haven't had rice since we came here, so that's weirdest thing. And then and he said about the buildings. In Sweden, here, they look low. I mean, yeah, you mean yeah, low, just two floors. I mean, or three, four. But in Japan, we have very yes. sizable buildings. Yes, so that's the weirdest thing. And then he said, the building in Sweden is very beautiful. Yes. What is the greatest thing about Swedish people? Greatest thing? Okay, Sweden 人のなんか素晴らしいなって思うところ。やっぱり今日そういうこっちの現地の小学生幼稚園生と一緒に遊んだり交流する機会を設けてもらったんですけど、やっぱりなんて愛想っていうか人に対するなんでだお別れする時とかも最後までなんですか自分たちのところ来てハグしてくれたり、日本人だったらもうさよならって言って終わりだけど、なんか本当に最後の最後までそういう情が人情の部分でもやっぱり
丁寧っていうわけじゃないですけど、なんか温かい一面があって僕は嬉しかった。はい、actually we went to school. I mean, どこだっけ？小学校、elementary school in Sweden. And when we left, the kids came to us and hug and say goodbye a lot of time. I mean, many times. But in Japan, when the people left, we just say goodbye and don't hug. So he felt the warm. Yes, the warmth. Yes. Yes. Thank you for the interview. Thank you. Thank you. ありがとうございます。ありがとうございます。Are we done? Oh yeah. Yeah. Yes. Har inte du lite motstridiga åsikter? Både ja och nej.